The teams are ready up. Skiftar vi tar någon textblock. Och Levi är med Richard. Vad är det jag säger? What happens runt där? Fuck you. Wow. Crazy age, that's what it is. Okay. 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 Kan jag ta panta? Okay. Jag brukar neka tøylogge. Jag går försöka inga. Brings out the color in his eyes. Levi 1,6. Bättre. Jag försöker klara i det. Jag må bara kasta en granat. You have to do it, Andreas. You have to kill them all. Nej, nej. No! Oh, shit. Samlar jag tillsammans. Det är sneaky att det är. Att det var sneaky. Jag ser om du klarar det. Hej. Hej Så vad? Okej, jag ska klara det lite. Ah, fuck. What the fuck? Come on, yeah, there. Yeah. That's good. That's badass. Hvis man hopper Skype och ändrar ett direkt lätt ner ska man bara det här klart och bara... Det är som en special i alla fall där. Ja. No. Levi. Ja, det går skott. Men det är inte gott, knock. Ja, jag är Andrias att samma. Styrst jag det samma som Esbern? I'm getting out. Kastar du den där? Det Åh, shit, klarar det. Sumkan ner, ska ni köra nu? Ja, vad är det? Gott där. Have that. Okay, I'm screwed. No! No! Whoa! It's raining, man. It's raining work. Wonderful! Underbar. Frank's mom. Double kill! Double kill! Carl from clear. Alltså, är Frank en alkoholiker eller vad? Nej, han bara reverhåller, han äter shit. It's not so late at Saxton Hale, Jamie. Och så trapp du Nej, han är stejer, han är det. han vassar. Han vassar. Wow. Här är han. Gå på vattnet så han växer. Ja. Bara så är snö. Would if I could, bitch. Pissa i vattnet, jag ser det. Åh nej! Oh, damn! Shit. Aww! Lucky bastard! Lucky! Life flashed before his eyes. Wow, jag och Levi nu ska ta ett serum. Ja, det går så. Whatever. Det är Frank och mamma John. Fuck dig. Vad är det linan till Frank? Ja, det känner vi där. Åh! Jag blir druckne. Kasta ner här så typ safe. Okej, så nice. Showtime! Kassa! Och du är inte med där. Nej, Saxon Hale brukar sig där. Nästan. Han skjuter bara. Alltså han filtrar viljan. Jag tror inte så fett i Esbern. Karriär som han hade kvann. Damn! Du hävdar någon lånke? Ja, men det är ändå förbi han igen alltså. Det där står att hon är så fucking broken. Andrias, så släpper jag brukarna långt. Nu släppte du, men allt snabbt du. Du släpper... Att av vanliga, okej. Han loppar Jakob. Nej,
Han alltid blaj kanon. Han är den. Nej, ja, så jag kan bruka den. Kört här. Men kör inte, här är sin spitla och homing bitch det är fruktansvärt. Ja. Ja, men det är långt att vi har tappat. Tack. Vi bara fokuserar på det, Esbern. Och nu är det så inte gott nu så jag gör det. Det är så vad? I must be pro. Ordentliga bro. Ni håller! Skate! Ja. Ja, det har gått i svintern gör det så äldre lagt i akkurat. Det är inte så emot. Hey, you're out! Yay! Esbern, du bara Jag vill ut det jävla mina där rigga. Oh god. Yep. You're locked out this time. Hejta, lägg det. Fuck där Atlas samlar Alltså, jag. Eve, hur så ofta jag är tvär runt det. Alltså, jag kunde just två turn. Och Du kan lära spela ordentligt. ja. Jag ser det. Go that man out. Någon som spelar en tag Levi ut. Är vi på Levis nästa target? Damn it! Ja. Nej, bro. I want to be pro! Just like those guys. That's all I ever dreamed of. Oh! Thank- Bullseye! Oh, fuck. Nice! Oh my god. Visste du? Visste du just en montage så ska jag ta med början. Intro är där. Kan vi klara Det var det? flott. Fuck just Andrias. Vänja kom upp här, men det gör jag. It shows us the dance. Screw myself. Tack själva. Ja, Jag passar namnet. vi vet att Andrias, han har ju vunnit by default. Esbern ger upp på det själv. Så fuck raktet lika väl Esbern. Jag har inte vänt det där bäst. Jag vet, men hur raktet då? Hur raktet du? Ja, graffiti. Nej, så inte så det. Geografi? Nej, men sort stöd för kashiban sort. Worms? Ja? I worms? Ja, det är faktiskt rätt näck vid det jag. Algebra eller så. Jag var fan. Ja, också. Det är inte det. Så Esbern bara advanced human being. Ja, basically det. Advanced. What did you say? What? Ja? Ja. Ja, jag tror att det är en chans. Ja, jag kört. Så är man kräckas bär som homing bitches. Levi är framme för mig. Wow. Det tror jag är bättre. Andrias. Det blir I Jan. don't like that. Ah. Det är kanske du står. Nej, det är som inte vi. Okej. Du missar det coola i hemligt vapnen Andrias. Ja. Pass på Esbern, han har mina riggar. Oh, jag kickar bort det. Oh shit. Fuck. Shit. Esbern first. The Shit. time to tide. Double Shit. damage, look shit. Ja, okej, hvis jag ska tappa det spelet, jag ska tappa Tappa det min stat. Big. Tappa det big. Go big and go home. And go home. Okej, jag kan inte ut från den där explosionen blir gigantisk, så. Hurry up! Wow! Wow! Oh my. Get that double blaster Angela, double whatever. What the hell? Oh my goodness. I moved into it. Oh my goodness. Ja, jag hittar inte mig. Asta igen.
Allt døyer, altså. Frank, jeg skal stjåle gravsteinen kommer. Ikke kan man se mine legal, men... Det var metapat, jeg med. Ja. Ja. Så godt det er metapat-steiner. Okej. Så. Símun. Hver for akkurat skal Símun vinner. Ja. Ja, du kan Jag är så glad. Jag är så glad för I made a difference. Han gör det. I made a difference. Ah, så brukar Dick. Oh my god, Andrias. Oh my god. Wow! Whoa! Ja, men de är så värsta. Inte något att hjälpa här på. Det är salty, förvänta jag. Här sen jag lost där jag gjorde. Vad har du mitt när Reg Levi? Super Pro, kan så? Till say Super Pro, så okej. Super. What? Huh? Oh. Yeah. So nice. Kan så? Åh! My. Yeah, close enough. Levi, vi måste tacka han. Att det var bara semi-pro att det. Ja. Det är bara kinda pro. Varsågod men det är rökt fläsk. Jag fucking ger det hör. Du får ändå göra det som mor. Så du kan skott hjälpa mig att dräpa Andrias så han inte vinner efter. Ja. Oh my god, Levi, cheap much. Alltså när han huxar det att Kanada. Bla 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 bla. Har du suicide bomber? Kan jag se det, Esbern? Har du Nej, suicide jag bomber? inte säga att huxa ett eller där. Ja, jag huxar han helt det att jag hör någon terrorism i hästarsynen så nu måste jag få in och syn. He just wants to make a difference too. Yeah. The ultimate showdown there. Nej, för Äta fiskar i kapp. motor Kanada. Så lätt. Andrias. Jag kommer. Oj! Visst jag hattar rycka. Holy Men det är shit. inte sucha det här vattnet i spel. No! You just made the biggest mistake of your life. Of your life. Oh. Gravity. Raw! Du är inte spittlad. Brölse så emot. Nej! Så du kanske fucka mig upp. Okej. Koncentrerat dig, Símun. Shit. Mr. Levi, how is Bruno också chatta ut i Holmar? Saknar du så mycket. Så fattat. Men det minns att hoppa Droppa fram det här, efter Andrias. det ser cool ut. Stefan jag bara Det ser cool ut. hoppa fram efter. Ja, det ja. Jag hade det. Dropp det, Andrias, dropp det! Fan nytt ju. Tackar hankarna alla. Backar in. Nej! Oh! Nej! Så Yvonne klarade det. Du måste huxa, du måste köra en battle plan. Fan, ner i minne här under vattnet så skrällde. Who needs a battle plan? Who needs a battle plan when you got luck? Lag! Det är bättre. Not far from work. Got a Jesus on your side. Oh shit. Shit, mamma. Oh my god. Plopp! Hade det ju. Troy live. Oh! After Oh Troy live. yeah. Akkas Brianna. Andreas! Andrias! Oh wait, du fuckar inte upp, Andreas. Oh. Tjackan ner! Nej. Tjackan! Ja. Nu. What the hell? Kan man alltid
För kan man inte göra det? Jag får bara ur. Ett hudse. Ja. Du tror inte jag sucha det inevitable där. Alltså jag har tappat emot Andrias Facebook vi medan vi träck nu medan bara truly vet du.